KG, nu är det dags att ta fram grillen. Ja, nu är det ju härliga tider. Det här vi väntar på hela året. Och vi försöker på Hemköp hjälpa till genom att ta fram receptbroschyr då. Och givetvis ha råvarorna hemma. Jag slår ett slag för den råkorven som är garant fina. Och ekologisk kött också som blir väldigt gott när man grillar. Jag har ju också alla tillbehören till grillen givetvis, allt från primörer till frukt och bär.